Så. Skitjakt, mina bekanta. Jag drar iväg. Beredskap. Dodge, vi drar väl också. Dodge, man taxar. Vad hänt med Dodge 2's skin? Ja, det fick inte till det. Jag tog ett standard som fanns för Diamondbacks. Du vet att du behöver inte göra man nu, va? Vad händer där då? Ah! Jag är inte klar. Enfield 1-2, är du klar? Enfield 1-2, redo att taxa. Colt 2, är ni klara? Jajamensan, fattas bara. Kontrollera kontrollytor. Jag la ju upp den så fint. Enfield taxar. Ska vi ta rätt startbana nu, double set? Jo, vi gör. Ja, vi gör. Vi ställer oss i kö till den vänstra banan där då. Vänsterbanan kvarteras. Dodge rätt, tar du lite vänster så... Vänster? Kan jag köra bredvid. Nellis control task force Raven is departing as fragged. Call to taxi. Ska vi ta högerbana eller? Vi kan ta left och till left. Jag tror nog vi hinner upp efter... Ja, vi hinner upp. Vi kör här. Shooter är det väg. Dodge One är redo att lyfta. Fyllt med katter som springer och allt här på startbanan nu. Ja, precis. Försöker att inte köra över dem. Nej, ja, precis. Kolla här när de går på efter bänkhammaren när jag står precis bakom. 80%. 3, 2, 1, full fart. Ja, det är vackert att se. Ja. Shooter stiger till 20 000. Ja, de är inte små. En fält tar bana 3 left. Efter denna av. Fem till nautiska mil. Kan inte Jester köra IFF åt er eller? Han gör det. Jo, han gör det. Det är bara det kan ändå vara Cessna. Som sagt, de lär sig. Ja. Jag ligger fortfarande relativt långt bak, så jag har inte plockat upp några radarsignaler från eventuella luftvärnsställningar, bara så ni vet det. Men nu ser jag dem på datalänken i alla fall, så alltid något. Datan, är du med mig? Ja. 14 piloterna är precis på väg att flyga in i fiendens... Alltså, de ska redan vara där, men det finns också en okänd kontakt. Min klockan 12. Jag ska se vad det kan vara. Det kan du göra. Fan, da, han var nära. Vi får nog se om vi kan återfå kontakten med det målet. 39 miles. Där hade vi någonting, vem? Vi
diskuteras. Vi får slå tillbaka till Harmon så får vi se om vi... Ser du vad det är? Va? Sa gästen precis. Det ser ut som något stort planat lysen. Jag kan ja, han är identifierat så att du kan ta skott om du vill. Okej. Okay. Circuit Fox 3. Eller Dodge Run Fox 3. Tårtan, har du vision på mig? Gör det. Ja, bra. Alltså jag har samcirklarna rakt framför mig, men ingen tecken på någon radarinstallation. 5 sekunder till impact. Låser inte upp det. De verkar inte låsa upp någon. Nej. Dorset har ingen radarvarning alls. Inser att jag flyger över farm, så jag kanske ska stiga lite, just in case. Ska vi göra ett... Där! Nu dök det upp någon radar för mig. Men det är en F-18-radar. Okej, okay, då har vi bandits på ingång säkert. Jep, jag varnade klockan 2. Ja. Den här bomben är död. Den fick en Phoenix. Såg du om du fick splash på den, eller? Den mörker i alla fall, och där tappade den ur tv-kameran. Men ja. Det ser ut att falla. Ja, ni fick den. Vi borde bryta mot F-18. Ja, vi svingar in. F-16 och Enfield, ni kan röra er inåt. Så vi får vi se om Samen vaknar eller inte. Men hittills verkar de inte ha gjort det i alla fall. Vi fullföljer varvet runt här. Tack. Ja. Everything. Shooter Raygun. Oh. Cold one. Ben. Jag kom precis på vilken dum fråga det är att ropa det när det finns en person som är upplåst av F-18, men... De här missilerna är på väg mot oss. Cold one, cold one. Vi måste... Dodge 2, vi måste igen vid Weapon 3. Cold 1, Cold 2, 1. Håller du koll på SA3? Vad dör med va? Motar upp oss. Jag skulle ha... Det är SA2. Okay. Men jag håller jag också utkik på om de gör det eller inte. Jag är nedskjuten. Okej. Okej. Det är definitivt identifierat. Ja. Fiende här. Det finns en fiende. Kvitteras. Jag går in för att försöka hjälpa dig. Gärna det du. Med den roll-raten. Jag tror jag har dig visuellt klockan 12. Men jag har inte... Jag har fortfarande låsning på ett negativt mål. Sådär, jag har dem bakom dig. Standby. Yes. Är du upplåst av en F-18 klockan 12 nu? Ja. Okej, okay, då ska jag inte skjuta på dig. Bryt åt en del håll. Bryt åt något håll. Bara bryt. Är du upplåst av mig? Nej. Jag har klockan 3 har jag... Fox 1! En fyll går mot bruten 3. Nu är någonting i luften. Fan, SA2 har skjutit mot mig. SA2 är aktiv! SA2 är aktiv! Jag tror den är på mig till och med. Hoppas det. Yes, men SO2 är aktiv. Jag säger igen, SO2 är aktiv, så var försiktiga. Fox 1. Har du hand om SO2 eller? Jag tänker göra det, men just nu så bekämpar jag en Hornet. Okej, Dodge 1 turning back.
Så jag ser till Fox till. Fox 2! Splash! Jag fick en av dem. Hur ser det ut med den andra? Dodge One kan se två mål. Ja, och så byter Gäst. Vad gör det här? SA2 har tystat. Jag ska se om hur det är med honom egentligen. Men jag ser honom också. En F-18 är nedskjuten. Det finns bara en kvar, men var försiktig med honom. Och nu jävlar ska du få. Shooter Magnum SA2 active. Var försiktig så att det inte är mig. Jag fäller en fackla. Om du... Han släppte en som botta gör. Okej, jag har inte fällt någonting. Jag ligger i... Jag ligger rätt rak kurs på 23 000. Okej, bara veta, för han dogfightar mig på riktigt, så det är inte du då. Jag har inte svängt mot... Vänta, jag tror jag har en okänd kontakt klockan 12. Jag ska ta en titt och se vem man är i sådana fall. Det där är inte Jonathan Circuit. Nej, det är just det jag märkt. Vilken höjd ligger du på Circuit? Ungefär 10 000 fot. Det är som. Okej, okay, jag tror jag har låst upp honom. Är du låst nu? Nej, men jag kan ta honom. Jag stalar nästan. Men jag kan ta honom. Han skjuter, ser ut som. Eller nej, jag tror inte det är han. Jag tror jag är på väg åt fel håll. Don't run Fox 2. Bra skott. Okej, okay, jag går... en av SO2-orna borde vara nedkämpad, men jag går mot den andra nu. Men jävla cheeky bastards som verkligen höll inne med skotten och... Väntade tills vi var väl inom räckhåll. Jag har en andra SO2 på varningen. Jag tänker ta itur med den också så får vi det här gjort. Dodge One överlevde dogfighten. Bra gjort. Tack. Shooter, SA2 active, Magnum. Är det båda SAM-grupperna nere nu eller? Jag har skjutit två stycken Magnums och jag försöker bekräfta att den andra SAM-gruppen är nedkämpad. Men jag kan inte hitta den. Men jag flyger så nära så de borde ha skjutit på mig vid det här laget. Jag tror att ni kan... Där, jag har visuellt rakt fram. Den andra SAM-gruppen är inte nedkämpad, men jag kan gå in och ta ett tur med den lite mer, på ett lite mer manuellt sätt. Vilken är det som finns kvar? Är det den nedre. Den nedre är fortfarande aktiv. Okej. Okay. Ja, vi går in mot M4 nu då. Skippy. Ja. Jag gillar verkligen inte hur lätt det är att flyga utanför området. Cold 2. Radan brinner, men är inte riktigt satt ur funktion, så jag kör några vändor till med storkanonen. Med storkanonen? Storkanonen! Den riktiga. Okej, okay, call 2, rolling in hot. Here, point. 4. Ska se vad fan vi har dem igen nu då. Bakt fram, mellan topparna. Yes, jag ser. Jag får jag någonting på banan. Ja, samma. Nej, du tystar nu. Har något från klockan 9. Nej, du är lite tystare. Han borde vara tyst nu. Han är utslagen den där radarstationen. Ser helik-
helikoptrar nere var klockan 2. Vilket mål går du på? Jag kan ta vilket blir smidigast. Du är på min högra sida, va? Jag är på din högra. Ja, men då kör jag vänster. Då tar jag höger. Jag tror jag har helikopterna i sikten. Ja, de borde närma sig SAM-sajterna nu. Jag får vara väldigt försiktig så att jag inte skjuter medan ni fortfarande är i robotporté, så jag väntar tills ni har passerat. Enfield 1 på börjanfall. Enfield 1, 2 på börjanfall. Ser dig passera rakt under oss nu, Jonathan. Shooter. BTS. Åh, skjuter. Cool. Ja, nu har du fritt kortfält nu. Det jag passerar dig också. Mm. Där, jag ser er nu. Lycka till. Tackar. Ah, jävlar, missa. Jag menar skitjakt. Jag slog nog ut deras basutrustning i alla fall. Fox du. Det var. Yes. Jag går nordöst för att vända för ett nytt anfall. Vad säger jag? Bäring 9 då. Jag kör ungefär 40 grader. Och jag vänder på vägen igen. Det där borde lära helikopterna en läxa. Jag har visat på det. Jag går in också strax. Shooter återvänder till Nellis. Jag lyssnar på AWACen under tiden jag väntar här. Circuit, du kan ta en vända till mot helikoptrarna här nere om du känner dig pigg på det. Jag tror inte att jag lyckas avsluta den andra av dem. Fan, där var den. Ah, jag tappade bort den. Code 2, fuel state. 1100. Jag drar ner lite på gasen nu, Skippy. Uppfattat. Nellis, traffic, shooter coming in for landing. Altitude. Och vi är bingo, men inte med sådär jättemycket. Nej, men att flyga F-16 i DCS är ju fantastiskt, men det är så mycket som är implementerat i BMS som inte är det i DCS. Alltså, jag vidhåller att F-16 släpptes för tidigt. De var för angelägna att få ut modulen. Och säger det också. Men den är ju fantastisk som den är nu, men det är så mycket som inte är med. Som är egentligen... Alltså jag ångrar inte att jag köpte den. Men det finns en... Jag flyger den ju aldrig. Det finns kanske en anledning. Ja, JF-17 heter den anledningen. Mm. Vad tror du om man skulle kunna mercha JF-17 cockpiten och designa om den lite grann och så sen plocka in den i en snygg JAS-modell? Hur skulle det kännas? Fel. Alltså, stadiet i mitt liv du accepterade sådana lösningar är dessvärre slut. Mm. Heathblur får helt enkelt fixa en ordentlig JAS åt oss. Nellis, Enfield kommer in, bana 21 left, straight approach. Aj, det var en jättehård landning för mig. Som tur är de här jävla ställen klarerade för hangarfartyg, så... Men det var inte på något vis en bra landning. Jag tappade fart för högt, eller för snabbt.
Colton knows. Jag ligger under dig nu, Skippy. Ja. Du kan dyka om du vill, men bara så att jag är nedanför dig, så om du letar efter mig. Där, ja. Jag tänkte vi kan ta left, så kan ju Colt 2 ta right. Ja. Shooter off the active. Colt 2 tar right. Dodge får väl vänta med att landa. Hur tycker ni kommunikationen har fungerat under det här uppdraget? Tycker ni det har fungerat bättre nu när ni inte behöver lyssna på mig och snacka med streamen? Ja, jag tycker det har varit lite bättre. Man har ofta kommit fram i alla fall. Jag tycker det funkar bra. Jag är fortfarande öppen för att testa hitta något där vi har multikanaler, så att vi kan kanske keymappa en komst till samtliga och en komst till din flight. Nu förstår jag mina. Tar du bana left? Nej, vi tar right, du och jag. Så lägg dig i en trail bakom mig.